Hej, då ska vi kika på hur man kan skapa en PowerPoint i molnet. Så börja att gå in på portal.office.com och där ska du skriva in ditt användarnamn. Och sen skriver du ditt lösenord i nästa ruta. Så här skriver du in ditt lösenord och lösenordet är samma som du har till din dator. Så du loggar alltså in med samma som du har till din dator. När du kommer in så har du de här apparna. Du har PowerPoint här. Den kan man givetvis trycka på. Men det som gör då är att den skapar en fil som ligger direkt i din OneDrive-mapp. Och du kan inte flytta på den sen. Så vi ska börja med att gå in på OneDrive här. Klicka på den. Så kommer det in i ert OneDrive här. Och sen ska ni leta rätt på den mapp som ni vill skriva i. Och jag vill skriva i den som heter Mattias. Och då vill jag lägga upp den här. Och då för att skapa en PowerPoint så måste jag trycka på nytt här. Då får jag upp flera alternativ, bland annat Word. Men här har vi PowerPoint. När jag trycker på den så kommer ett nytt PowerPoint-dokument skapas. Och lägga sig just i den mappen där man står. Det är viktigt att poängtera det, att det är just i den mappen där du står som filen skapas och ingen annanstans. Så gå till rätt mapp, sen skapar du dokumentet. Nu har jag fått upp en presentation här som är tom. Den här är ganska enkel. De har de enklaste funktionerna. Men det funkar minst lika bra att använda den här som att använda den som ligger på er dator, alltså den så kallade klienten. Jag ska visa även hur man kan öppna klienten härifrån och jobba på själva datorn. För där kan man piffa lite mer. Man kan göra det här lilla extra kan man göra där. Och alla de här funktionerna som finns på klienten finns inte finns inte online. De finns bara i datorn. Men de räcker gott och väl om som ligger online. Och genom att starta den online så ligger den i er OneDrive-mapp. Och där kan ni komma åt den överallt. Vi ska börja döpa den här till någonting. Då står presentation här uppe. För att byta namn på den här filen så klickar man där. Så blir den blåmarkerad. Och då kan jag skriva här. PP-test. Och då har jag har döpt den till det. Nu kommer den heta PowerPoint-test, den här filen. Sen funkar det här som en vanlig PowerPoint. Alltså, det är väldigt enkelt. Det står vad du ska göra, vad du förväntas göra. Klicka för att lägga till en rubrik. Test. PP. Och vem som har gjort det. Till exempel så. Väldigt enkelt. För att jag lägger till en ny bild så har jag en ny bild här. Då får jag lägga till, se hur det ser ut, om jag vill ha rubriker, rubrikinnehåll och hur man vill ha. Det finns de här som annars finns och jag vill ha rubrik och innehåll. Så, lägg till bild. Då får jag fram det här och här skriver jag en rubrik och så lägger jag in till exempel text här. Nu kan man ju göra lite olika grejer med det här. Du kan till exempel få, jag vill inte att det här ska visas direkt allting på en gång. Jag vill kanske bara att det ska komma fram en sak i taget. Och det är då man använder så kallade animeringar. Animeringarna är att du tar in kanske en i taget och det kanske flyger in eller tonar in eller någonting. Jag brukar trycka bara ta fram. Och då är de, nu räcker det med att man trycker på den här så kommer det här ändras. Och för att visa det så finns det en liten stjärna här ute. Så kommer man se att det är en animering på den här sidan. Vi ska testa sen så att det fungerar. Så att jag ska visa det. Man kan lägga till vissa effektalternativ och sånt där. Men det enklaste är bara att trycka animeringar och så kommer det bli
att varje bild kommer, eller varje rad kommer in för sig. Gå tillbaka till start. Nu ska vi skapa en till bild. Och den här gången kanske jag vill ha en med en jämförelse så här, att man har två olika. Och då får man upp två olika grejer här, alltså flera grejer. Det här kan jag döpa den till någon bild 2. Så gör jag här test 1 och här har vi test 2. Och sen lägger man till texten som varit. Och samma sak här, vill jag animeringar. Klicka där jag vill ha, de här vill jag ha animerade. Och så vill jag att jag tar fram den. Och samma sak här, jag vill att de också tas fram. Så nu är båda de animerade. Det är att markera där du var och tryck ta fram. Nu klickar jag på första bilden igen, för att jag vill göra övergångar mellan bilderna. Det kan ju göra fint att man inte bara byter bild, utan man kan ju tona fram dem eller göra andra grejer. Då kan man trycka här. Först nu är det ingen markering. Nu kommer det bli en övergång. Fixa en liten animering där. Till nästa, går man till nästa här. Då ser jag att jag har ingen här heller. Då kanske jag vill tona där också. Vill jag använda det här för alla, då trycker jag där. Då kommer det här läggas in på allihopa. Men nu väljer jag att testa lite olika här bara. Vill du se hur din PowerPoint ser ut så går du ner till det högra hörnet här. Så finns det bildspel. Alternativt visa och sen trycka bildspel där. Ändra rörelsen i det hörnet här eller visa bildspel. Det funkar inte att trycka F5 som man brukar göra i klienten, alltså den som ligger på datorn. Det funkar inte online. Men vi trycker här för att se hur det ser ut. Då kommer det se ut så här och vid klick så kommer bilden bytas. Nu tonar den där in och sen tar jag fram de här genom att klicka. Och nu åker nästa bild in och sen kan vi testa de här. De funkar animeringarna. Slut. Men känner jag att jag vill ha andra övergångar här, att jag vill piffa det till, då kan jag öppna i PowerPoint. Genom att trycka här på PowerPoint så kommer jag kunna få göra lite mer grejer. Då öppnar han och vill att den ska starta program. Då trycker jag starta program. Och sen får jag svara på alla de här. Ja, jag vill öppna den här filen. Och då kommer den att starta igång PowerPoint-programmet som ligger på din dator. Sådär, då är vi inne i PowerPoint. Då ser det ut så här. Det här är programmet. Här har vi mina bilder som jag läst in. Och helt enkelt, om jag vill ändra övergångar, ändra designen och ändra animeringen så finns de här uppe. Jag kanske vill ha en annan design, så jag går hit, trycker på designen så kan man för över och kan se hur det ser ut. Jag tycker att det är den här som jag vill intresserad av, ha, det är den blå. Men då finns det här ute olika varianter på den här, så om man vill ha någon samma stuk fast lite andra bilder. Så det finns väldigt mycket olika, men jag är nöjd med den blåa. Och då ändras det här till den här designen på alla de här bilderna automatiskt. Det finns fler övergångar här. Man kan välja spricka. Och man kan välja något annat här också om man vill. Men jag tycker att det är viktigt att komma ihåg att man helst inte ska ha någon. Jag tänker inte ha några övergångar. För jag tycker inte att det blir jättefint. Tona fram kan funka. Men de här sprickor och flygplan och allt vad det nu kan vara blir ganska. Det känns lite amatörmässigt gjort helt enkelt. Att det kan bli för mycket av det här. Att man lägger mer fokus på att det ska bli fina effekter än innehållet. Och tänk på att det är innehållet vi ska ha. Nu har jag ändrat den, nu tonar jag i alla fall. Alltså, den kan vara ganska lugn, så den är fin. Animeringarna här. Här syns det att vi har en, två, tre animeringar och vad vi vill ha. Vi tar ju fram dem. Det finns lite fler att välja på givetvis. Klickar man på den så kan man ändra här.
om man vill att det ska hända lite andra saker. Men jag väljer att ta fram just för att det är enkelt och det blir snyggt. När man är nöjd så stänger man bara ner. Och så väljer man spara. Då kommer man spara och ladda upp till SharePoint som det heter. Och nu ligger den här. Nu kommer den ligga här inne. Så att jag trycker fortsätta redigera här. Och då såg ni att den låg där blott. Och här, nu ligger den här. Sparad och klar. Nu är det liksom min PowerPoint färdig helt enkelt. Och vill jag testköra så trycker jag ner i hörnet eller går på visa. Och visa bildspelare. Sådär. Så att det ni ska tänka på, gå in på portalen, leta på OneDrive, ställ er i rätt mapp, klicka på nytt, välj PowerPoint-fil, ändra rubriken här så att inte allt heter dokument 1 eller presentation 1, 2, 3, då kommer ni aldrig hitta på grejerna, utan döp det på en gång. Tänk på att ni måste stå i den mappen, ni ska spara, ska ni stå in när ni skapar dokumentet. Lägga till nya bilder gör man där. Ändra övergångar, animering, skriv. Det är de enkla funktionerna i PowerPoint.